Hallå! Jag är på en båt. En båt, ett fartyg. Jag åker kryssning. Vi åker kryssning, jag och min familj. Kryssning fram och tillbaka. Från Stockholm till Tallinn och tillbaka till Stockholm. Kryssningen tar två nätter, 72 timmar tror jag. Man åker på kvällen, övernattar på båten, kommer fram till Tallinn på morgonen, promenerar i Tallinn hela dagen och sen på kvällen tar man båten tillbaka. Övernattar och på morgonen kommer man till Stockholm. Så är det. Och det är en nöjeskryssning. Kryssning. Nöjeskryssning. Det betyder att man kan roa sig på båten. Det är roligt. Det finns restauranger, det finns butiker, kaféer, lekplatser för barn. Det är musikanter, dansare, showprogram. Det är jättemycket att se och uppleva på båten, på ett fartyg. Jag är ute på ett däck. Ett promenaddäck. Häng med på promenaden med mig. Det är mulet, men det är varmt. Det blåser lite. Jag trycker på knappen för att öppna dörren. Nu är jag på däck 6. Här finns en karta över hela fartyget. Jag är här. Här kan man gå ut på andra sidan. Det finns en supermarket, en affär. Det finns ett rum med spelautomater. Det är en annan butik med kläder, leksaker och souvenirer. Kläder, leksaker
och souvenirer. Här kan man köpa parfym och kosmetika. Här finns det klockor och kartor. En klocka, flera klockor. En karta, flera kartor. Kryssningsprogram på flera språk. På svenska, på estniska, på engelska och på ryska. Jag tar med mig kartan över fartyget. Här är det en restaurang. Det här lekrummet är vår favoritplats på båten. Våra barn älskar att leka här. Barn leker här. Det finns många leksaker. Jag tar trappan till nästa däck. Jag går upp för trappan. Här är det också en restaurang, en stor buffé. Man betalar en gång och sen kan man äta så mycket man vill och orkar.
Och det här däcket finns också andra restauranger och kaféer. Här finns det en kaffeautomat. Man kan köpa kaffe här. Här kan man köpa kläder. Här finns det ett till lekrum. Ett till. Nu är det tidigt på morgonen, därför är det tomt här. På kvällen är det fullt med folk här. På kvällen är det fullt med folk här. Alla dansar och har roligt. Ett rökrum. Här får man röka. Jag går upp för trappan igen till nästa däck. Däck 8. Och till nästa däck. Däck 9. Och till nästa däck. Däck 10. Här är det nattklubb och disco. Det är strängt förbjudet att kasta sopor i sjön. Man får inte kasta sopor i sjön. En fin utsikt. En livboj. En flytväst. Många flytvästar.
Flytvästar för vuxna. Flytvästar för barn. En livbåt, en räddningsbåt, en livbåt, räddningsbåt. I en livbåt får 150 personer plats. Det finns plats för 150 personer. Det finns andra räddningsbåtar också. Räddningsbåtar. Det här är också livbåtar. Det är en färja. En färja. Här finns det information om hur man ska evakuera alla passagerare. Förut, före coronan, åkte vi kryssning varje år. Men sen hade vi en paus på 2-3 år. Så vi har inte åkt båt på flera år nu. Kryssningsbåt. Barnen älskar båten. Barnen älskar att åka kryssning. Ja, klockan är snart 10 och vi anländer till Stockholm då. Vi anländer till Stockholm. Hoppas ni gillade den här promenaden. Likea. Skriv en kommentar. Och vi ses i nästa video. Hejdå!